Det var många från byn som följde med hela den sista resan. De flesta gick de 3 milen till fots bakom de 7 ekipagen. På varje hästsköts låg 2 kistor omsvepta av svenska flaggan. På en vagn låg Helge Erikssons båda bröder, på en annan Gunnar Isakssons bror Edvin. Så vi startade då, var väl 9 på förmiddagen. Och det var ju skolbarnen var ju vid vägen och sjöng. Och det var 5 på eftermiddagen då vi var framme. Då var det, ja. Vi följde ju upp till kyrkan och likerna bars in i likhuset. Då. Så var det väl annat att göra än ta vägen hem tillbaka. Det kändes naturligtvis tungt. Först en broder och så då. Vi var ju arbetskamrater allihopa. Redan vid middagstid samma dag spreds nyheten om tragedin över landet genom Dagens Nyheters extrablad och genom radio. Det stod genast klart vilka svårigheter änkorna och barnen skulle få när så många familjeförsörjare var borta. Samma dag togs därför initiativ till en riksinsamling till offrens anhöriga. Kungen, Gustav V, gav personligen 5 000 kronor. Ett hembiträde gav 1 krona. Personalen på Konsum i Tumba 10 kronor. Malmö strumpfabrik 200. Totalt gav insamlingen 140 000 kronor. Jag minns särskilt en Lisa Björk i Enköping. Ja, till varje jul så kom det kläder och lite godsaker och sådär. Men det var ju kläder som man ofta inte hade någon användning för här. Det var ju kvaliteter och snitt som man inte kunde ta på sig och gå ut på byn här eller i Avaträsk dit vi flyttade sedan. Då blev man nog trakasserad om man kom i så fina kläder. Så att mycket av den där hjälpen blev nog liggande. Den som ledde insamlingsarbetet var den förre utrikesministern och dåvarande landshövdingen i Västerbotten, Gustav Rosén. Pengarna användes sedermera bland annat till att bygga nya hus åt 4 av änkorna. Någon fick en stickmaskin, en annan betald yrkesutbildning, en tredje hjälp att starta ett pensionat. 10 år efter olyckan fick de 24 faderlösa barnen 1800 kronor vardera. Alldeles i början hade hon väl god ekonomi, men genom att far inte hade jobbat så mycket just det året, för det var ont om jobb, så just det året hade han jobbat lite, så blev också ersättningen hennes, alltså livräntan, väldigt låg. Så att det fanns ju inte en chans i världen att klara familjen. Och ekonomin blev ju sämre och sämre undan för undan. Så till slut började hon att låna pengar på växlar. Jag minns hur jag fick cykla från Avaträsk och ner till Dorotea. Ner till jordbrukskassan som det då hette. Och sätta om de där växlarna. Men till slut brakade ju alltihop iväg, så hon tog barnen och de 2 yngsta och åkte iväg. Nej, den yngsta tog hon och åkte iväg till Björna och tog ett pigjobb hos en bonde där. Så familjen skingrades för vinden. Behagat den allsmäktige att i sitt för oss obegripliga rådslut plötsligt sätta punkt för dessa mäns livshistoria. Herre, dina tankar är och icke våra tankar, och dina vägar är och icke våra vägar. Han, livets och dödens herre, giver och tager.
Han ger lycka och förstör lycka skenbart med obarmhärtig hand. Vi frågar, varför? Varför gjorde du oss detta? 2 veckor efter olyckan hölls begravning i Dorotea kyrka. Det blev en sällan skådad minnesakt. Sörjande hade kommit från stora delar av landet för att visa sitt deltagande. Över 4000 personer trängdes runt den gemensamma graven. Arbeta undan för undan att man skulle kunna klara upp detta för alla som blev ensamma. Det blev ju så tomt i byn. 14 stycken som försvann så där, och de som var i värsta åldern, i arbetsför ålder. Och sen alla barn som blev utan pappa. En sån gång så tror jag säkert att det underlättar för många. Om de hade psykologisk gemenskap med någon människa, men det fanns inte då. Utan det var ju, var och en var ju tvungen att liksom krypa in sitt eget och försöka glömma. Kan man det? Ja, det är svårt. Det är nog svårt att glömma. Jag har aldrig glömt än. Aldrig.